Ja, men hörni, då kanske det har blivit dags då. Du säger att du badar senare, men jag hoppar i på en gång. Ja, men jag hoppar i, så räddar jag dig om det skulle hända. Ja, tack så mycket. Det här är väl hela grejen då, att man både som sagt ska värmas upp och svalkas av. Och jag hoppas, Tilde och Peter, att ni och ni där hemma också förlänger livet idag. Jag och Hans har ju redan gjort det. Som sagt, tack så jättemycket för informationen. Tack själv, så hoppar jag i sen då. Ja, okej. Okay. Nu kör vi! Fan, just är det på ett fall också. Åh, oh, jag kan ta den istället för mickan. Ja. Oh. Tack, tack, hej, hej. Åh, det är gött att leva. Nu är det extra skönt med basket.